Hur går den sen då? Bra! Brack! Kan du göra Pippi-tofsar på mig? Kom en pannkaka till mig. Vad luktar det? Det luktade pannkaka. Gör det det? Här kommer vi bilden. En liten mamma. En liten mamma, en liten mamma, en liten mamma. En liten mamma, en liten mamma. En liten mamma, en liten mamma. En liten knappar fast i tår. Vad ska du göra med det då? Vad gör du med mitt hår med det? Oj, munto, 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 här kommer Pippi Långstrump. Här kommer Pippi Långstrump. Vad har Pippi Långstrump för frisyra? Sånt där Pippi-tofsar. Kan du göra Pippi-tofsar på mig? Här kommer Pippi Långstrump. Här kommer Försiktigt, Margit. Här kommer Pippi